Ayuko! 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 Ungdomens kyrkodagar. Ett ungdomsparlament. En miniriksdag. Ett minikyrkomöte. Ungdomens kyrkodagar är en möjlighet att träffa nya människor. Att lyssna på intressanta föredrag. Att vara i gemenskap med varandra och med Gud. Och att växa som människa. UK är ett ställe där man kan påverka. Ett ställe där man kan diskutera. UK är ett ställe där man får nya perspektiv. Ett ställe där man kan få sin röst hörd. UK är en plats för drömmar. UK är en värld full av liv. UK är också en slurk kaffe i trevligt sällskap. Halleluja, sjung om Jesus. Halleluja.